Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag ska vi, eller ni, vi tillsammans vara med på vår första utomlandsresa. Det är faktiskt helt rätt. Vi ska åka utomlands. Hon har aldrig varit utomlands, jag har aldrig varit utomlands. Det här kommer bli en väldigt speciell upplevelse. Så nu håller vi på att packa i sista minut här. Hon håller på med sin lilla checklista. Och hon har ju såklart sin megaväska. Jajamän. Och jag har ju min lilla miniväska. För att jag behöver inte mer. Då är ju problemet så här att klockan är 11:45. Och vi ska åka härifrån 14:00. Och vara i Danmark vid 3:30. Och sen ska vi vänta och vänta till 6:30 så vi kan åka med flyget till Aten. Och sen ta en buss därifrån till Tolu. Och det tar 2,5 timmar, så ja, vi har en jävla resa framför oss. Aten är då alltså i Grekland. Ja, precis. We are going to Greenland. To Greenland. Nöff, nöff. Men nu är det så här att om vi ska åka så här långt, så tänker jag då att den här kameran måste ju klara trycket och batteri och allting. Så vi ska fixa här och dona, det behöver inte ni se. Så ses vi helt enkelt på resan. Är du taggad, älskling? Jajamän. Jajamän, då kör vi helt enkelt. Alltså för någon som aldrig har rest, vi är på flygplatser by the way. Alltså det här är typ grekiska. Jag är så rolig. Åh jävlar, vad ofokus. Så, vad är vi nu? I taxfree. Vad har vi precis gjort? Gått igenom security check. Fy fan, tufft. Ja, men nu ska vi i alla fall gå runt och chilla lite, för vi har typ 1,5 timme att slå. Jag vill sova. Du är ganska trött. Jag har inte sovit någonting. Nej, men vi ska ju ta lugnt här nu, för det är ganska soft. Sen ska vi hoppa på planet, sen är vi i Grekland. Ja, det ser tufft ut. Ja, puff. Nej, det här kommer bli nice. Vill du slå på kameran? Hon är så trött. Om 4 timmar eller vad det blir, eller 5 timmar. Så. Det är så ofokus, men skitsamma, kör på. Du har varit vaken i 24 timmar. Ja. Du är en krigare, du är en viking, för du är från Sverige. Ja, nu är hon trött. Nu vill hon sova. 20 timmar. Ja, du ska få sova nu. Ja, tack. Så gott. Okej. Okej, vi har inte kommit fram till hotellet än. Men, vi fick ett stopp. Och det här är så jävla fint, ska ni veta. Alltså. Alltså det är helt, okej, ni ska få se, Ja, man kan tydligen hoppa fallskärm. Ja, det kan vara säkert. Bungee jump härifrån. Hur tufft hade inte det varit? Men då hade man ju antagligen skrikit utav... jag vet inte vad. Alltså det är så högt. Åh, herregud. Fy fan. Det är helt galet där. Nej, nu ska vi fixa vatten. Och sen sätta oss på bussen. Så vi kan komma till hotellet så vi kan få äntligen bada. För det är 36 grader nu. Och det känns. Men jag vet inte hur mycket man ser mig nu eller oss. Men... våra bästa vänner. Fan, det var så svårt att få dem här. Vad säger du? Att det inte var svårt? Det var svårt. För de har ju inte pengar i Grekland. Så man kan inte köpa grejer knappt. Men vi lyckades. Så vi skålar utan att lyckas. Kolla, vi lever. Vi lever. Vi ska på upptäcktsfärd nu, är det tänkt. Jag hoppar lite också. Ja. Du vill ha lite snygga bilder, och du måste ta bort den först. I'm a tourist. Ja. Hon är en tourist. Ja, ja, nej, men vi ska se om vi kan hitta lite kul här. Alltså, det springer så mycket hundar och katter överallt. Men ja, så kan det vara när man är utomlands. Vadå för någonting? Ja, jag sa att det sprang en massa katter och hundar och sånt. Ja. Ja, lite synd. Men vad ska man göra? Man får inte klappa dem heller, för det är sjukdomar. Jag vet inte. Gör vad ni vill helt enkelt. Men nu ska vi se om vi kan hitta någonting tufft. Vi köpte vatten. Det behövs. Vatten är våran bästa vän. Ja, det är 35 grader här just nu. Och ja, det känns.
Är det fint? Ja. Är du glad? Ja. Nice. Är det varmt? Ja. Det är så sött. Alltså jag vet inte om ni ser det här, men ser ni hur klart vattnet är? Det är helt sinnessjukt. Uff. Är hon? Hon fotar. Skottar du? Ja. Det här är vad min semester går ut på. Låta Evelina gå runt och fota. Det här är faktiskt första dagen jag håller på att fota. Jaså du? Jag har faktiskt fotat innan. Okej. Men du kommer fortsätta hela tiden? Självklart. Men det gör ingenting, för det finns ju inte jättemycket att filma för vloggen här. Men det var ett fint träd. Fick du se det här med? Trevligt. Vet du, jag kommer på en grej. Vadå? Det går inte att filma. Inte nu. Det är för varmt. Det är ju varmt som helst. Man orkar ju knappt leva. Den här staden, vänta. Det är ju så här. Den här staden vaknar lite liv efter solen gick ner. Ja. Så liksom det vi har förstått är nu att folk jobbar typ till morgonen. Sen är de lediga under hela dagen. Och sen så öppnar de 10:00 på kvällen allting. Ja men när solen går ner. Så ser du hur värmeslag det är. Men det är ju så här. När solen går ner, då kör de all in. Och det är ungefär vad vi tänker typ göra nu. Men jag får se hur mycket det blir ju filmat nu under dagen för att det går inte. Det är så varmt. Och sen på kvällen så suger den här kameran med så jag kan inte filma på kvällen heller. Hej då vloggen. Hej då vloggen. Om ni inte trodde mig, så är hon där. Är det varmt? Alltså det är så kul, man filmar lite då och då. Varje gång man filmar så blir man bara blankare och blankare. Ja. Typ kolla mig. Jag är helt dyngsur. I alla fall det syns inte ens. Inte? Nej. Okej, vi gör så här då. Nu då? Ja, nu syns det. Nu syns det. God morgon, idag är det en ny dag. Jajamän. Idag ska vi på en båttur och vi ska åka runt massa öar och vi ska få stanna någonstans och dyka lite. Bada. Bada, jag ska dyka. Du får göra vad du vill. Jag ska filma med GoPro så det blir lite fina undervattensfilmer kanske. Jag vet inte, vi får helt enkelt se. Men nu ska vi fortsätta gå i den här lilla fina byn. Eller nu, vad det är. Var det gött? Ja, jag simmade med fiskarna. Du simmade med fisk... Du lät som en gangster. Du ska simma med fiskarna. Det är jag och Doris. Ja. Du vet i alla fall vad du heter. Vad heter jag? Jag vet inte. Inte heller. Nej. P. Sherman Bulla. Bulla. P. Sherman Bulla. Bulla. Varför jobbar jag ska kunna detta? P. Sherman. Boulevard Way 42 Sydney. Tror jag det. Ja, jag tror det alltså. Ja. Ni kan kommentera om det är rätt. Ja, var det skönt att bada? Ja. Det kan jag fråga det. Men vi ska bada en gång till där det är mer fiskar. Ja, sen om typ så här 3 timmar. Ja, något sånt. Men det är om 3 timmar. Ja. Det är gött, ser du fram emot det? Ja. Okej, okay. Då ses vi sen då. Det gör vi. Vi åt barbecue med sallad och bröd och tzatziki. Och det var gott. Och nu är vi snart på det sista fiskedoppet. Eller... Fiskedoppet. Vi är snart på det sista doppet. Här med båten är ju klar nu. Jajamän. Skönt. Ska bara sola hela vägen hem. Mm. Och sen ska vi rakt ut till stranden och sola med. Självklart. Så nu ska vi upp till the sunroof. Taket. Yes. Taket då alltså. För det ska tydligen vara någon show eller vad sa han? Ja. Det ska vara någonting på taket. Uppträdande. Så, uppträdande. Men ni får se vad som händer ungefär nu. Hallå Jesu. Hallå Jesu. Hallå Jesu. Hallå Jesu.